är bra den där. Den där är bra. Men det var lite vingligt. Ja, man gäller att ha fart, annars så blir det lite för vingligt. Ja, där. Nu ska Lasse bada. Kan inte du fastna där? Ja, med storhojen. Ja. Med guldringen. Med guldringen. Ja, tänkte du kan fastna där. Ja, den är bra den där. Ja, jävlar. Jag har lite televinken där och du såg det. Var... Ja. Ja, det... Går det ingen bra idag? Nej, men han är inte med. Det är för mycket sprit, vet du. Det är inte bra det där. Det var det inte var. Jaha. Om det då ändå var det man kunde skylla på. Ja. Han är ur form, Karlsson. Du får stänga av den där filmen. Ja, jag vet. Jag tänkte att jag skulle få med lite eftersnack där i. Skitsnack. Ja. Jo då, det... Ja, det här var ju inte tokigt. Smaktrar på rätt bra. Emellanåt. Smaktrar på? Jag försökte vara snäll och inte... Ja, precis. Jo då, det var faktiskt att... Det var inte så farligt. Men vissa ställen måste du ju också dra på. Så ligger man där precis. Ja. Då är det ju bara... Och jag är ju tvungen att ta ungefär samma spår, annars så kommer jag till helvete. Så måste man nu. Oj, vad smutsigt det blev nu. Ja. Får inte hålla för kameran med fingret. Nej, det är inte.